Jag heter Marit Westerén, jobbar som informatör på Förbundet Hem och Skola. Jag tror att Hälsa 3 passar kanske allra bäst för den som har jobbat kanske rätt länge i en organisation och det där, den som kanske inte spontant tänker på att det här är min grej. Alltså jag tycker att Hälsa 3 var just en anpassad helhet för oss organisationer. Så att jag tycker att det var helt suveränt bra för oss. Personligen så har jag försökt tänka mer på mitt motionerande och rör på mig mer nu än vad jag gjorde före jag deltog i Hälsa 3.